semester hemma mot Arnalds. Vad kan man dra för slutsatser av matchen? Att Arnalds är bättre än vad vi är. Vad var det som saknades då? Ja, det var väl det offensiva spelet. Jag tycker vi gör en bra försvarsspel i egen zon och kan hålla dem utanför i många lägen och skapar väl inte så där fantastiskt många 100-procentare på oss. Mycket skott hade de, men André är ju säker i kassen och han fick många gånger fri sikt då. Och det var bra, men det offensiva spelet, att bara göra ett mål, det är inte ofta man vinner matcher på. Stor skillnad på motstånd, Kungälv i onsdags och Arnalds idag. Ja, de är större, de är tyngre än de flesta lag vi har mött i alla fall och har ganska hyfsad speed i sitt spel. Lite rutinerat folk, så de var duktiga. De släppte inte till så mycket. Hur kommer man ur en sån här liten slump som kommer, eller en svacka om man ska kalla det så, just idag? Det har varit två bra matcher, en lite sämre idag. Det fortsätter. Nej, jag tycker inte den här är sämre. Det är väl, man får ju se på vad motståndaren gör också. Och de är bättre än oss för tillfället. De är bättre än oss. Vi kunde inte utnyttja våran speed ordentligt som vi måste kunna göra mot ett sånt här lag. Att vi måste bestämma oss snabbare med när vi vinner puck och få upp spelen mycket kvickare. Och det behöver vi inte göra kanske i de andra matcherna, så det blir också en liten ovana, utan det gäller liksom, vi har inte den där sekunder, kanske en halv sekund vi ska prata om, utan det gäller ju att agera fort som tusan för att få igång den offensiva spelet.